Hej, hej. Det är Nick Agriam igen. Ska gå igenom mer om räta linjer. Det är mer om sammanfattning om allting som ni har lärt er om räta linjens ekvation eller självaste linjärfunktion. I er bok så har ni den här sammanfattning då. K-form så här är det första där uppe. Och sedan ni hade enpunktsform. Ni har, om ni vet redan k-värde och ni har en punkt, så kan ni använda den. Och vi har också allmän form. Så man kan skriva ax plus by plus c lika med 0 som jag har nämnt. Kanske i min förra video då. Och sen när vi har sagt att det ska vara när k är 0, så har vi en horisontal linje som ni ser här. Då har vi y är lika med m. Så de är lika då. Men om vi har vertikal linje så k är oidentifierad, ej definierad, så har vi x är lika med p. Jag tror jag har nämnt också den här i en av mina genomgångar då. Eller x lika med a kanske jag har sagt. Ska vi titta. Hur kan vi förhålla oss i den? Bestäm km till linjen 6x plus 2y minus 10 är lika med 0. För att få veta det så ni måste kunna omvandla den här allmän form då. Den här allmän form. Omvandla den till k-form. Så ska vi göra det. Vi ska lösa ut y helt enkelt. Så har vi 6x plus 2y minus 10 är lika med 0. Där har vi bort 10 därifrån. Så har vi adderat den och x också. Subtrerar vi med 6x. Så har vi subtrerar vi med 6x. Adderar vi med 10. Så att den här blir 0. Den här också blir 0. Så vi har 2y är lika med negativ 6x plus 10. Dividerar har vi alla termer med 2. Så har vi y är lika med negativ 3x plus 5. Vill man skriva att inte negativ är det första som kommer, så man kan skriva på det här sättet. 5 minus 3x, det är också okej. Men det har ingen betydelse hur ni skriver, därför vårt uppdrag är att vi skulle skriva k, bestämma k, som är negativ 3 och en värde som är positiv 5. Det är den som vi skulle svara då. Ska vi titta nästa exempel. Bestäm ekvationen för en linje genom 2 och negativ 1 som är parallell med linjen 3x minus 2y minus 5 är lika med 0. Så vi måste se till att parallell betyder att de har samma k-värde. Så vi måste först bestämma k-värde genom att använda den här linjen. Så vi har 3x minus 2y minus 5 är lika med 0. Vi adderar 5 där. Så det här har vi 3x. Adderar 3x. Adderar med 5. Båda led då. Så den här blir 0. Den här blir 0. Det är ekvationslösning. Så har vi negativ 2y. Lika med negativ 3x. Plus 5. Dividerar vi med negativ 2. Alla termer. Negativ 2. Så har vi y är lika med. Det blir positiv 1,5. Vill jag skriva just nu. Minus 2,5. K. Det är den som vi ska använda nu. K. Enpunktsform. Det kan vi använda. Så K. Som är 1,5.
och vi har en punkt som är 2 och negativ 1. K är 1,5 eftersom de säger att det ska vara parallell med linjen 3x minus 2 i minus 5. Okej, så K.5 säger så här, y minus y1 är lika med K multiplicerar med x minus x1 i parentes. Vi sätter in alla värde y minus y1 är negativ 1. Lika med 1,5 multiplicerar med x minus 2. Så har vi y plus 1. Den här blir positiv. Har vi 1,5x minus 3. 1,5 multiplicerar med 2. Negativ 2 är negativ 3. Sen vi subtraherar med minus 1. Så har vi y är lika med 1,5x minus 4. Så vill de att vi ska skriva den i allmän form, så blir det så här. Den här 1,5 är y är lika med 3,5. Det är 1,5. Så om jag multiplicerar allt den här med 2, så får jag, om jag kan gå tillbaka dit, så får jag 2y är lika med 3x minus 8. Och sen lägger jag allting då. Så är jag 2y. Nej, förlåt. Om jag tar minus 2y till båda led då, minus 2y, så har jag 0 är lika med 3x minus 2y minus 8. Det är min allmän form. Om de kräver att ni ska skriva i allmän form. En till exempel. Undersök algebraisk om punkten 2,4 5,8 ligger på linjen. Ja, det ska vara y är lika med 3 multiplicerar med 2,4 minus 1,6. Jag tror ni gör inte här. Jag kanske får fel här. På andra länder så använder man parentes när man multiplicerar, men jag tror inte det att man gör här i Sverige. Vänta. Ska prata. Så. 3 multiplicerar 2,4 minus 1,6. Så blir det 7,2. 4 gånger 3 är 12. 3 gånger 2 är 6 plus 1 är 7. 7,2 minus 1,6. Vad blir det då? Det blir 6. Och det blir 5 minus 1, 4. Nej, 6 minus 1 är 5. 5,6 y. Svaret är nej. Varför det? Därför vi skulle ha fått 5,8 enligt kraven då. Så den ligger inte. Punkten 2,4 och 5,8 ligger inte på linjen. Nästa. Bestäm talet a så att linjen ax minus 5y plus 3 är lika med 0 går igenom punkten 2, negativ 3. Sätter vi in värde a multiplicerar med 2 minus 5 multiplicerar med negativ 3
plus 3 är lika med 0. Så 2a adderar vi där med, det blir positiv 15 plus 3 är lika med 0. Så har vi 2a plus 18 är lika med 0. Så subtraherar vi med 18 båda led, så den här blir 0. Så har vi bara 2a att ta hand om i vänster led. Så har vi dividerar vi den med 2 båda led. Eller alla termer kanske. Det är rättare sagt. Negativ 9. Så vår a är negativ 9.